Nej. Det är härligt att vara ute i skogen. Vad har du hittat? Du har hittat ett älghorn. Nej. Jo. Eller rådjur. Får jag se? Vad smaskigt. Får jag titta tillsammans? Får vi se? Får se fagåt där. Oj, vad är det? Eller är det reben? Fråga Theo, han går iväg med det. Reben eller någonting. Gott var det i alla fall, säger han. Hej då. Alltså det han hade i munnen då? Ja.